I den här videon så hade vi tänkt att göra en yoga challenge. Ja, så vi sätter igång med en gång. Och jag vill bara påpeka att vi inte har de snyggaste outfitsen. Outfitsen. För vi tog bara av oss kjolarna och så har vi tights och så byxor som man har under man har kjol. Det är på fortsätt. Ja, och jag vill påpeka vi är inte vig. Min arm. Jag är vig, men min arm. Så det kommer gå så där, men skitsamma. Och vi väger precis lika mycket så att det är väldigt bra. Och vi inte stretchat eller någonting så. Nej, vi har inte stretchat. Aj, åh, min arm knocka. Vänta, ta mina händer först. Ta mina händer. Alltså Maja, du är verkligen inte vig. Jag tycker vi klarar det ändå. Bästa. Står jag rätt nu? Ja, det tror jag. Om jag ska komma upp med mina ben. Jag tappar typ min peruk. Okej, du får stå underst. Du kommer inte ens upp med benen, Maja. Varför börjar jag skratta? Stå underst. Nej, jag blev bara skrattig vad jag har. Men det är som Jakob säger då, det känns som. Nej, nej. Jo. Ja! Yay! Vänta, är det ens rätt? Ja, det är det. Bra. Oj. Den var ju nästan likadan som den förr. Den var enkel. För enkel. Så här. Det ska vara så. Och sen har du vänta. Vänta, va? Jo, men så. Ner. Där så. Så! Du ska stå rakt med benen. Så, ja! Jag tror vi klarar den. Jag hoppas det såg rätt ut. Ja, så jag tror jag nästan bara faller ut granus. Men det var ju alla. Ja. Det gick ju asnabbt. Nej, vi måste vända mig. Det känns inte bra att jag är underst. Vanligtvis så skulle jag kanske varit... Vi testar. Du måste... Nej, det är fel håll. Jag ska lägga mig så. Du kommer aldrig gå, Maja. Du orkar inte bära mig så jag får vara underst. Jag får vara underst för dig. Du ska ligga på åt andra hållet med ryggen. Nej, vänta. Jag med ryggen mot. Så här. Ja. Nej. Jo. Mina ben ska vara ditåt. Ja, dina ben. Men dina händer ska vara rakt upp. Men din hand är skadad. Ja, men det gör ingenting. Detta kommer att gå. Jo. Jag är ens höll i ditt ben. Jag måste ju hålla i dina ben först. Herregud. Håll i din... Du måste ju... Du kan bara... Så. Nej. Jo. Det kommer inte gå. Håll i min fot. Så. Okej, okay, det här kommer inte gå. Jag får testa igen på dig. Okej. Okay. Det sitter bra så här. Men mina ben ska ju dit. Jag vet. Alltså hur är det möjligt? Jag vet. Vänta, jag har en idé. Lägg dig nära sängen så rullar jag ner på något sätt. Eller håll mitt ben. Man kom upp. Det gick väl lite sådär. Alltså den sista gick ju inte bra. För vi vet inte hur man skulle komma upp. Men de andra gick faktiskt oväntat bra. Ja. Ja, men hoppas ni gillar videon så ses vi nästa. Hej då!